Stopp. Så här är det. Nu tar vi bort alla konservmyndigheterna och så har du kryddpeppar istället. Ja, okej. Okay. Kryddpeppar alltså. Det är inte 70-talet eller? Man ska inte ha så himla många ingredienser. Det här räcker, förstår du. Varsågod. Fläskkorv. Mat är mat. Det ska inte vara så många alternativ. Då blir man stressade. Okej. Okay. Se så. Det är bara att laga till den nu och så sen sätter du fart med det och så sen börjar värma upp ytan där och så sen tittar du på kameran så. Hej. Och så sen är alla med där. Bra. Och så tar ni nästa tagning. Så, hej! Okej, då ska vi laga fläskkorv med kryddpeppar. Vad fan? Har inte Göran dykt upp än? Vi har ett möte nu. Nej, men han lär komma alldeles snart. Okej, men skicka gärna så fort som möjligt till mig den här gången, va? Absolut, men det har varit väldigt mycket trafik ute så det kan vara därför. Nej, men alltså... Vi lever i en fyrkantig värld. Jag vet att det är tråkigt, va? Men vi måste ju leva efter det. Ja, alltså, det står mitt namn på tavlan här utanför. Det står inte Göran där ute. Men hörru du som kan det här, kan du visa hur ska gå till? Ja, alltså, du är anställd för att göra det här. Jag kan. Ska jag göra det, kan du lika gärna gå idag. Någonstans. Precis där. Är du säker på att inte du är massör? Vad fan, men kanske ska jag byta öke? Ja, för det visar kan det ju inte vara. Göran, vad i helvete håller du på med? Förlåt, har du glömt vad vi har pratat om? Hon hade lite ont i axlarna bara, så att jag gav lite massage. Ja, men vad fan, det här låter inte som en revisionsbyrå. Det låter som reperban. Har du fattat hur du kan låta om det kommer en kund här gåendes? Om det låter ett jävla stönan där. Nu får du fattar med varandra. Åh, helvete med det här. Tacksamma för att det går så snabbt. Ja, hör du, jag gör ju bara mitt jobb och det här centret, det kommer att bli ett jädra lyft för stan, ska du veta, så att det är kul att få bidra. Ja, men kom igen, vi vet att du har jobbat både kvällar och helger, så vi har ett förslag. Hör du, det är så här att jag har ett möte just nu som jag måste springa iväg på. Kan jag inte få ringa dig lite senare, okej? Okay? Ja. Ja, det är bra. Tack så bra, hej. Vad var det där? Om köpcentret. Det är lugnt, jag tar hand om det. Jag fixar det. De är nöjda. Tjingling! Åh Maria, vilken fin dress du har på dig idag. Skulle inte du kunna hjälpa mig med en sak? Jag har faktura som måste iväg idag och du vet, jag har datorer. Ja, är det mycket? Nej, det är inte alls mycket. Det går kvickt. Det är mitt privata företag så du behöver inte snacka någonting om det. Jag har möten på nämnden, jag hinner inte och du är mycket bättre på det där än jag. Du vet, jag kommer att kompensera på något sätt. Okej, jag gör det. Men vi får ta det på direkten för om en halvtimme har vi ju avtackning för Siv som ska gå i pension. Snälla, tack. Siv, hej. Det här kommer att gå fort. Rören. Fan, de är kvar i bilen. Kan du hämta dem? I bilen? Ska vi säkra upp innan eller? Nej men jag är här. Jag fixar. Jag håller koll. Hallå? Nej men, tjenare! Det var kul att höra dig! Fast det är bullrigt! Ja, det är dåligt ljud ändå. Men du! Han kommer nu. Vad har du att säga till ditt försvar? Inga kommentarer. Ja, men du måste ju ha någonting att säga. Nej, du förstår väl att du har ett visst ansvar här? Jag har ansvar för mig själv. Ja, då kan du svara på några frågor. Folk vill veta. Folk vill veta! Så kör vi. Ah! Det är där som spökar. Jag är rädd för sprutor. Ja, det får gå ändå. Åh, päron. Det ska inte du ha idag.